ska titta lite grann på mail här och hur man gör när man får ett mail med en fil i bifogad. Och här ser vi då att jag har fått ett mail som en bifogad Word-fil. Och när man får en fil, oavsett vilket tema, så kan vi trycka på den här, hålla inne. Och då kan vi lägga den här i Dropbox. Då kan vi öppna i Dropbox. Så får vi in den här. Och så kan man då välja att spara den. Så ser vi här. Då kan vi döpa den till något annat också om det skulle vara bättre. Kanske 1.7. Och så hamnar den då också, kan man välja här i vilken mapp man vill välja den här i. Vi kanske lägger den i attachments där. Så sparar vi den där. Så det kan vara ett bra arbetssätt om man skulle få in ifrån en elev till exempel ett arbete och man har någon Dropbox-mapp där man sparar de arbetena, så kan man göra det. Kan också visa att man kan flytta på saker och ting i Dropbox-appen här. Om man då trycker på Edit här uppe och så väljer man en sån här och så kan man trycka på Move. Och då kan man då flytta till lämplig mapp. Och så väljer vi. Så att det är ett sätt att få lite ordning i Dropbox helt enkelt. Och man kan flytta flera stycken filer på en gång också om man skulle vilja. Och det behöver inte handla då bara om sådana här Word-filer, utan det kan ju handla om till exempel en Pages-fil eller någonting, så kan vi få upp den här inne också. Man kan visa väldigt mycket. Så att det är ett bra sätt att trycka liksom på den här själva filen och sedan då öppna den i Dropbox eller för den delen i iCab Mobile om man tycker det är bättre. Okej.